Tjena och välkomna! Ikväll ska semifinalerna avgöras i Speedway Elitserien. Fy fan vad laddad man är! Det är två grymma matcher som väntar. Det är ju Rosbyggarna mot Smederna och sen Västervik mot Dackarna. Och om vi börjar med Smedmatchen där så hoppas jag såklart att Smederna ska vinna, utan tvekan. För man är ju riktigt smedsupporter själv så. Nej men för fan, det kommer bli riktigt kul alltså. Det är inte så många timmar kvar tills bussen åker till Hallstavik heller så... Här är man laddad. Ja. Nej, vad ska man säga om matchen mellan Rosbyggarna och Smederna? Ja, vad ska man säga? Jag hoppas såklart att vi vinner med 13 poäng minst. Minst 13 poäng måste vi vinna med. Men såklart vi ska vara ännu roligare om vi vinner dem med typ 18 poäng. Nej, vad fan. Det kommer bli riktigt spännande alltså. Det kommer det göra. Bli. Fan, kan inte prata. Jason Doyle och Andreas Jonsson, de har ju någon små skador, tror jag. Jag vet inte riktigt hur allvarligt det är, men de kan ändå köra ikväll, så det verkar inte vara så riktigt allvarligt. Kan det inte vara. Sen hoppas jag att Fredrik Lindgren i Smederna har bra nu, 100%. För han hade ju någon problem med handen och knä, eller handen och, var det fingrarna eller vad fan var det, handen, någonting. Hoppas det har blivit bättre med honom, med hans hand i alla fall, så att han är 100% ikväll. För han kommer behövas ikväll han också. Fast det är hela laget som måste ge allt ikväll. Hela smedlaget måste gå in och bara tuta och köra. Fy fan, det kommer bli riktigt spännande. Och sen har vi ju Västervik mot Dackarna där också. Den matchen har jag inte alls koll på. Men jag tänkte att ni ska få se laguppställningarna här. Jag ska ta upp här snart. Så ja, nej fy fan, nej riktigt jävla spännande, fy fan. Det kommer bli kul som fan. Jag hoppas att vi får med oss mycket folk till Hallstavik och heja våra smeder till en seger ikväll. Fy fan, det hade varit riktigt kul om vi kommer till final. Komma till final och sen i finalen kan ju allt hända, du vet. Fan, vi måste ju ändå försvara SM-guldet, för fan, vi vann ju det förra året. Så vi måste ju försvara det. Ska vi kanske ta och kika på laguppställningarna då? Ska vi börja med Rosbyggarna mot Smederna? Här kommer det. Ja, så där ser alltså laguppställningen ut mellan Rosbyggarna och Smederna. Så, ja, fy fan. Det ser bra ut. När man kollar på smedlaget. Så vi ska fan kunna ta dem ikväll. Rosbyggarna, vi måste ta dem. Jaha, nej, ska vi ta och kika på Västervik mot Dackarna då. Här kommer laguppställningen. Ja, så där ser alltså laguppställningarna ut för ikväll. Två riktigt heta matcher som väntar. Fy fan, riktigt jävla laddat. Nej, jag ska ta och käka lite frukost som man pignar upp här. Så man måste ju vara riktigt jävla pigg sen ikväll också. Så man vaknar upp lite här, fan. Det är en lång dag som väntar. En lång tisdag. En lång fredag. Nej, det blir en lång tisdag istället. Nu ska vi fira segern på bussen hem sen också. Nej, för fan, vi ska inte ta någonting i förskott. Vi får se hur det här kommer gå. Ja, det var allt för den här gången. Ha det gött. Hej då.